Under juni månad så fick vi se en sväng i börs, men jag investerade hela 51 000 kronor under juni månad i fem stycken aktier och 11 stycken fonder. I den här videon så kommer jag gå igenom vilka aktier och fonder som jag har köpt och sålt, men också visa dig hur det har gått för min månad på Avanza under juni månad. Totalt så satte jag in 17 100 kronor på mitt konto. Jag fick 187 kronor i aktieutdelning och en aktie blev såld. Nu hoppar vi in på hur det gick för månaden på Avanza. Och för dig som inte vet vem jag är, så jag heter jag ju Marcus Lindblad. Och det är jag som driver spar Cash där målet är att lära dig att spara i aktiefonder och mycket annat. Hur gick ditt juni? Visa min månad. Ditt totala värde minskade med 118 813 kronor. Ja, insättningar som sagt uppgick till 17 100 kronor. Utvecklingen minskade med 136 187 kronor i utdelningar. Mot månaden innan så var det ju betydligt sämre. Vi får hoppas att juli ser bättre ut. Så här gick det för dig jämfört med snittet. Du gick minus 14% och Avanzianens snitt minus 8%. Och börsen typ samma. Så, betydligt sämre. Och jag undrar vad det beror på. Jo Främst Castellum, som, har, eh, som gick väldigt dåligt. Fastigheter fixade sig en ganska ordentlig smäll under förra månaden. Dels på grund av höjda räntor. Eftersom att vi ser en hög inflation nu, så måste ju då Riksbanken höja räntorna för att eh, minska inflationen, helt enkelt. För att vi har en för hög inflation just nu. Så på plussidan, inte så mycket och hurra för där. Google och Waystream plus. Eh, på minussidan Castellum, Player och Hexatronic var de största Dragloken neråt. Som alltid gick det upp och ner eh, under månaden. Och 27 juni, plus 31 000 kr. 16 juni, minus 35 000 kr. Tar vi oss en liten titt på vad de flesta gjorde, så var det så att nettoköpen uppgick till de här fonderna och aktierna var dessa. Så totalöverblick, minus 118 000 var varav minus 14 Ganska tung månad, men det är lugnt. Jag känner mig ganska trygg med min portfölj. Jag har gjort om lite struktureringar i juni, så att, eh, vi hoppas att resten av året blir bättre. Nu hoppar vi in på vad jag har köpt och sålt. Jag har sålt en aktie under förra månaden och det var ZignSec. ZignSec som jag gick in i under förra året, tror jag att det var. Och, eh, där så var jag på tok för dåligt påläst. Jag tycker att bolaget har en fantastisk idé. Men problemet med finanserna, som jag var för lite för dåligt påläst på, är ju att de har bränt en hel del pengar. De bränner ganska mycket pengar och är i tillväxtfas. och Vad som händer när ett tillväxtbolag hamnar i det här läget som vi är på börsen nu, som ingen hade förutspått, att inflationen skulle skjuta i höjden och att räntorna då skulle behöva höjas, det är att tillväxtbolag som till exempel ZignSec blir ofta slaktade på börsen. Så jag gjorde så att jag tog min förlust där och den låg på drygt 80% minus. Jag visar den här. Så det var ganska tungt dropp i kronor sett. Minus drygt 80 000 kronor. Jag gick in på tog för tungt. Någonting som man får lära sig den hårda vägen. Med det sagt så tror jag säkert att ZignSec kommer att lyckas bra med sin produkt ifall det är så att man skjuter ut den till kunder och sånt. Själva huvudproblemet är ju bara att man måste hitta finansiering förmodligen om man inte lyckas bygga sin tillväxt ordentligt och tjäna bra med pengar. Hade jag inte gått in så tungt från början så hade förmodligen ZignSec fått ligga kvar i min portfölj men nu var jag så pass tung att jag kände att nej jag klipper den förlusten och lägger pengarna någon annanstans så länge. Sen får vi se hur det går för företaget. Aktier som jag har köpt mer av är främst Investor och Castellum. Där har jag ökat absolut mest. Vad jag gjorde med science likviderna var att jag köpte mer Investor och Castellum. Sen har jag också satt in en del pengar som jag har köpt en del Investor och Castellum i. Anledningen till att jag har investerat så pass mycket mer i Investor är för att jag vill bredda portföljen mer mot indexhållet, så att jag har det som en bas. Investor är ett tryggt investmentbolag som har klarat sig bra historiskt genom tiderna. Och enligt mig så är det det bästa stabila investmentbolaget i Sverige just nu. Castellum, ja, där är också en fråga hur de klarar sig med räntor och sånt. Men Castellum har faktiskt grundats ur en kris och klarat sig igenom ganska många kriser med en konsekvent höjd utdelning. Så därför har jag fortsatt att öka lite i Castellum. Inte lika mycket som i Investor dock. Castellum känner jag är ett tryggt fastighetsbolag som kommer att ligga som en bas i min portfölj väldigt länge. Anledningen till att jag har breddat så här och försöker göra mig lite av med tillväxt och istället bredda med lite stabilare bolag, det är för att det känns bättre om natten när börsen väl faller att ha en bredare portfölj. En ny aktie som jag plockat in det är Nivika Fastigheter. Det är ett lite mindre fastighetsbolag. Aktien är dock en väldigt illikvid aktie. Det här är bara en bevakningspost som man tagit på några tusenlappar. Så här tar jag det lite lugnt. Jag håller koll på hur det går för bolaget, kommande rapporter och så där, så får vi se hur de klarar av de höjda räntorna. Det är ett snabbväxande fastighetsbolag som har fötter i småländska skogarna. Då. De handlas till en ganska hög substansrabatt, så jag tycker det är intressant att bara hålla koll på i alla fall. Fonder som jag har köpt mer av det är Avanza Zero och Länsförsäkringar USA Indexnära och även mina övriga fonder. Då. Men just Avanza Zero och Länsförsäkringar USA Indexnära har jag gått in lite tyngre i. Där har jag köpt in mig lite tyngre just för att jag vill ha en mer indexnära utveckling nu kommande månader eller år. eller så. Jag vill bredda portföljen lite mer och därför så går jag in mer i index just nu. Då. Sen en fond som jag har plockat in en ny fond. Det är plus fastigheter Sverige Index. Jag tycker att fastighetsmarknaden har fått lite för mycket stryk. Så därför har jag köpt in mig i den här fastighetsfonden. Plus fastigheter Sverige Index Det är en indexfond med en ganska låg avgift. Tycker jag jämfört med de andra fastighetsfonderna som finns. Jag tycker inte i en nedåtgående marknad att man behöver stockpicka. Utan får du hela fastighetsindexet till en låg avgift så tror jag nog att man kan göra en ganska bra peng på sikt. Fastigheter klarar sig i överlag. Sen kan det vara vissa bolag som trillar av över tid. Men genom att då ha en fastighetsfond så ja, då fördelar man ju den risken på betydligt fler bolag. Vilket gör att du har större chans till att tjäna pengar och ja, begränsa din nedsida helt enkelt. Så den här fonden har jag tagit in på drygt 3-5 års sikt. Den är väldigt billig och ger en trevlig spridning bland fastighetsbolag. Och så ser det ut helt enkelt under juni månad. Och jag vill jättegärna veta hur det har gått för just dig under juni månad. Så ifall det är så att du vill dela med dig av dina siffror så skriv en kommentar här nedanför. Skriv vad du har köpt, vad du har sålt. Hur det har gått för dig under juni månad helt enkelt. Dela med dig här nedanför. Det är tuffa tider nu. Det är tuffa tider på börsen. Men det är i de här tiderna som vi går in och handlar mer. Därför att det är nu som vi kan göra riktiga fynd. Ja, det faller ganska mycket nu på alla börser i alla bolag. Men det är just nu som det är viktigt att göra lite extra research, läsa på och fundera på vilka bolag man vill ha sina pengar i, eller vilka aktier och vilka fonder. Tittar vi på 5-10 års sikt, ja, då kommer vi förmodligen att tjäna pengar ifall vi trycker in pengar just nu. Sen handlar det ju också om att välja rätt bolag, såklart. Väljer man dåliga bolag som kanske inte tjänar pengar så kanske det finns en risk att de konkar i just den här marknaden. Så tänk på att sprida risken ordentligt och att inte investera mer pengar än du har råd att förlora. Pengar som du har i portföljen, tänk att det är pengar som du måste vara utan i åtminstone 10 år eller helst se dem i papperskorgen. <laughs> ha alltid en liten stridskassa på kontot. En liten buffert som du kan ta ifall det är så att någonting händer. Vem vet, du kanske blir av med jobbet. Det kanske går åt helvete för din portfölj. Ja, då är det alltid skönt att ha lite extra kassa. Och tack så mycket till alla medlemmar som är med och stöttar kanalen. Som medlem så får du reda på vilka aktier och fonder som jag köper och säljer i realtid på Youtube-communityt eller på Patreon. Dessutom så får du tillgång till VIP-rummet på Discord där du kan gå in och ställa frågor till mig som jag svarar på. Gillade du videon så tryck jättegärna på tumme upp. Det är en jävligt snygg animation där nu. Och tack så mycket för att du har tittat. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ciao!